Nu bröder vi då så här att nu mot i journal lägga som bröder in visst det för att att ankra av hinon är då inte syndor för länkor och gör någon att jag var I det kan nog kanske naskor upp med att tycka Hugsjón. Och det som sagt pura frukt. Men jag kunde också huxa mig att titta fast och börja här som till alla ett eller annat steg har varit och lysen in i år. Nämligen det här vid Hugsjón. Alltså till det var så eller så ett lys Hugsjón att det blev också nämnt att det blev en gruppgott att höjda. Och man ett lyser mer klara linjer så att säga. Jag kunde huxa mig att spårstekon alltså... Johannes, du hever allmenn nevnt flore fyr, og du ett lys på en lys, at du hever et rett alternativ til blåa, borgerlige blotchen, altså. Og jeg vet Hugsjónarlig at heva øyne vinstra, høyre akse, altså. Det så løsne at vi fester på undan som grudgen om det, når vanlige agerende politikken, skal man komme her til at man må si at vi heva en høyre vinstra akse, og så må om det gjøre løsning sambandsborninger enn tvoina, eller jeg skal han en konstant parster av myntene. Hvordan skal man komme av sin døyere på i fronten nå? Altså, det som jeg hadde hjemme tøytning, og stående tøytning, det at ta i velgeren før inn i stemmeboksene av velgeren, at velgeren ta her en mulighet til å kunne heve en fætene av, at sette jeg min kross her, så får jeg ikke til å ta vørene av politikken, ja, sette jeg krossen en æresterne, så får jeg en annen politikk. Men sannheten der han at velgeren vet faktisk ikke hva det hva det for politikken han fyr, og de motvilkene han sitter kross. Og tog har vi en etterløst og en etterløst grein at dere finner et nok ærligere og greiere utspill fra politiske flokken om hva det kommer så at hente ta i velger av. Og det svære kan bare fåes om man fra man under velen og tårer å si at vindåker av velen og blive så og så stå, så har vi mulighet for å gjøre en reia blokk, eller måske så har vi mulighet for å gjøre en blå blokk. Då gjør vi at velger for å vite at det en reia blokk at han er velen, eller en blå blokk at han er velen, så kan han nesten hevende fætene av hva det for en politikker han kan vante for. Men som langt jeg sagt, så vil ta rytjusrettelig spurning alle tøyene bøye via krukka. Og tøy er slett ikke avsamlig tøy som vaknet fører frem her, at unga de betur, at åker unga de for kjøtt finke parkera tannspurningen, såleis at du slipper gang til å føre velja politikken for deg. Nemlig at anken er vinstramentan politikk, etla en borgerlig politikk. Jo, Magne Laksan var så meld til at det liksom har mixat det beste på avhånda i nærsak, men tar vi akkurat som ber til til, jo, hvis du hyggelig drønt over Hugsjónarlig, ber til at hos han vinstra høyre akstra aksa samstundet som du hevde av Rysla, Rathalia Spurningen, Bokland Tundur. Jeg vil si at det at man har bergast lyga når vi møter det som parkeringsplassen, som Magne Laksan for oss og Jans Eidsgård, som vi møter brunnen som hender ned samgången at det gjør i Jurgen Saltensgrunnen. Og i halvdia Magne Laksan for oss sier det ekvelig rødt kjølgård, Det Hugsjónarligt som ræver ui i sånn land, noen årsak av tog, vi hever altså dimensjoner inn i ui parlamentariske kipa. Altså rett og blått og løsning og samband. Og så halte hese her fyra, som har vært sitt i ui politiske kipa så langt, og vite hva det for makten som reker inn i ui mittel andre kjøskaparørskene, at de kunne parkere det politiske kjøskaparørskene var. Det bare en løsning. Og i stedet for at det her spelet til Jans Eidsgård, som om at dette var en stater som man reker, her er det betydelig å reke reien etter blåa politikk. Og det kan nesten gjøre samme, det ikke vært langt ned i Europa, så var det just den samme politikken som var ført, og en løyde sin til meg, og en av en og andre av en, det alltid så mye fastlast i strukturen. Men, skulle vi to fjerde to som blokker i fargen, så skal spørningen om løsning og samband avgrøyes. Først! Kostnaderna blir det till att ta som blockar i behoven. Och jag skiljer heller inte ordentligt kvärt och man lägger ui och laxnesväl så som jag har ägstör förda fram är det väljaren som ska in ui och ena stötna samverkning om guss i ui och stöt ska stå ut land. Väljaren väl samsvärande tog Hugsjón som han häver ui mot till tandflotchen som han ligger närmast sig själv. Så högt stått och kontant. Sørgje tid fyrir saman við okkur og í tjóvaldnum at afgræja meginspurningin og fargjum til fó aldrei hverski parkera
tjóskaparsborningin, etta stekkunum tui hætti esum og en djúpavstreymur som ongin kan stekka og hann rennur lúka til republikkin fyrir að verðlöggja. Ole, du blev nærmere bøybelskur, Jan, at du tar seg om høyre og venstre. Hvordan ser du inn fjertan ut? Ja, en ting kan være pura vist til kvall, det er at her som reier blokkeren, han hever omgang liv av det chans, det høyre du. Men jeg halte at det var det som folk atla og i 2008, at få en reier blokk. Det var også det som Johans Eidsgård rønte, og formæveren til Torbjørn Jakobsen, jeg vet ikke hvor leik til Torbjørn, ta hei og ut. Men den reie blokkeren, han slapp ikke økket et liklarhål langt i 8 måneder sette. Ja. Og så var det etter stjødneskiftet, og den stjødne måtte jeg ha klaret av så mye vel, at vi har sittet det samkonke, og hun klaret det halvt i selv etter omstøvnen fram i urvel. Ta i vidt hukse om at vi tar minsta arbeidsløs i Europa, vi tar omgå inflasjon, vi tar en bilskapervøkst som ligger velhagri enn okra grannaland, vi tar et handel av futsjarlovene som er bare heltene så større som det danska, her som partamennene til Jóhannes Eidsgård styrer, og til andre ting er det videre føreska samfunnet som gjør okkur et støvefeste, en stabilitet. Jeg husker mest om disse her nøgde semiskanningene som er for bare noen fav og mann og suja. Det er nøgdeste folk i Norrlandet. Det må være en grunn for det. Jeg hadde ikke det nøyet tjata med venstrevente eller til åkere fjellmilen å være så bensjen for det at følger er jeg skyvare kaos til en meilodig at følger falske er vel nøgde. All right, det er et skvattel av og av i baljene. Som til dere snu tar okker at jeg får havnen i Ronavøk å få fri i adgang via nære brygg. Men så ble enda eisende bergare ratt av det for det smi. Postmauer ble avratt av det nær sagt. I stedet for jurister. Men nu er han som blivit rådgjøv i at han var. Så vi fyrst ikke være bensjen for det at byråkrati i fyrjum ikke hevet av strålande. Det vil si at det er stemmene som Vinstravånger lever av. Det er aller viktigste tid til at føringer som helt vilje arbeide, jeg tror vi eiste at det er noen skatteskipene gjør det sterk vel til. Og så bare spørninger, hvordan begynner vi å oppfyre til norske kappingene og til den danske sosialkassene, her som nekve føringer vilje være, men minnes til at fyrir at føringar kunne flyta til Danmarkar og lesa eller vera til arbeids, så må danske staten læna hvert år dobbelt så negv etter føresko virkskiftun 600 millioner kroner om året. Vi nøyja spela læna, tror jeg at de får negv, ta veit det, men 600 hever jo vånlest fyrir at halta dem og danske sosialkarusellen gengat. Du kallar spurningen om räknan. Du kallar spurningen om lösningen på högra vänstra axeln. Jag kommer också att finna magna på annan lösning. Arren, och annars till dig och nära. Alltså, visst det inte bjöd in så är det den ena som hever året som framhållande färd av hävåret. Men magna, jag kommer också att två till innan från banan här. Att du har ju ett första inlägg. Så har du bästa not av att ha högra vänstra politik. Så säger han att han mixar de bästa valen. Alltså, hur spyr det här till? Ja, I stort sett det här, hvis man inte klarar att fokusera på att göra en ordentlig strategi för att männa det samfället, så är vi i långa dag, i så stora vandakaos, också att allt politiken man har rikt i senaste åren, att Tobbe Jakobsson kan glömma allt om att få republikerna, då är republiken för tävlingskapen, så du kan inte bygga en republik och vad det samfället vill för att få komma till åren. Vi stannar framför så stora avgångar, och hvis vi inte löser de avgångarna, så jag tror man ser det långt ut i det, så att vi tar ut i det kan du veta hur vi fattar det. Och hur många gånger vi gör en avgång med det här med demografiska bröjden och en ting om. Så hvis vi inte tar hand om det här verkliga avgångar som samtidigt som samfunnet, så vet jag att året ska aldrig om att det är omstidigt här i republikerna eller inte. Det blir bara till året ska aldrig och inte annat. Så man har nöjt till att första hitta efter vad är det för verkliga avgångar samtidigt i fyra och så tar man lite en strategi för det här. Och det tända gånger ut på tar man tåsar om högra vinster, det är det kaffir strategi tror du på att det första gången det är männa samfla.
Jeg sikker på at du kan rett velge ære strategien i det er borte vi. Du kanst ikke det varvarte velferdssamfunnet av det støye som du hever i det. Det ber ikke til. Det skal skjeres nyer fra det som du hever i det til noe som blir holdbart. Alla kanningar bäger från tjåbankan och från förska budskaparan alla visar till att det ber inte till att samfället är inte hållbart vid två strategier man kör i det. Två ska en annan strategi läggas och det är alltså en ideologi eller en ideologisk kamp som ska till för att lägga dessa strategierna. Vi har alltid av vakt här är väl inte någon störst och allid att du förska väljar. Ettla politikar. Ettla politikar till fall inte så väljer politikarna kan må vi säga förja för. Och i en demokrati var man här och aldrig av väljaren är att han och hon vita kvann flock de välja och kvitt de välja att han flotcher. Till hopplöst hade jaunavar flotcher att stämma för jaunavar flotcher om visst det är sambands och ända vi har fått tjauvälder och så att bliva bort i en tjejsamgånger att han har några få manar. Visst folk här och hotla välja en sambandsflock eller tjauvande helst en folkaflock så må vi lyda dem om det här till. Det är styrkande demokratin och helst en byråkrati. Det är klart att folk har fruktla välja akkurat vad de har brukt för det. Men det är politikerna som har sittet de sista åren som har skaffat åkna samhället som är en stor trovlöjpan. Och det är avbjörnkan må lösas. Och det löser man inte bara vid att ta sig om att väljaren ska ha flyttväl. Det är inte fel att vi ska välja en flyttväl. Men vi må ta en ideologisk kamp om hur vi ska ta samhället färre. Ja. Och det nyttar inte bara att lätta stanna till och välja en antikhus. Jag har hovat att göra makten vill ha rättvist ner att han efterlyser att man har strategier. Och till väl läsning ett annat svär på att det är samma spårning som jag läste till, nämligen här, är att politiska skipan är så tånglig brymning. Hon är öjlig avsparbil. Hon skifter i kvart fall fjärde för dagar, men hon skifter ofta med tuttaren där. Tror jag politiker eller politiska flockarna skulle in i samstör som ger att det är att här politiska ideologi bliknar och blir utvattna tror jag skulle i samstör vi flockar som lite diametralt motsatt ett nu i medianaflöksen och fagaflöksen. Och ska du göra strategier så måste du ha en avsann politiska fastläga till ett tillbå som kontinuerar blockor och som röker långt under fyra år. Och bästa sverige på att det här är, eller bästa dömen om att det är att i följden har man haft öliga troliga att finna landsiktiga politiska rattland. Ett nu äldre just nu, inne i kommunen just nu, vinner politiskt. Att om vi klarar att exagera langtugar attlande för det stor politiska ötsjör tog att den politiska kipan skiftar vårt ut. Och jag hade att den röva som topp i akkar nu här, som annars var öl underhållande och som är lika gott till en jollafrågast i Lucklandet. Hon är väl bästa propp om att politiska kipan är inte kommer långt än att en av de få sig är uppropande om lösningshandban och vi gör en medelbild. Men till det här som brukar det välja politiska innehållet om hur vi ska lära samfalla i. Alltså om så är jag så älskar att det är att omvända med till sambandsman eller sambandsjärnarman så är det här överhuvud. Alltså det är önskild orsak till att du behöver bruka årskulden. Det är inte omgatt. Nu sa jag att de spurgade en norrman att han var störstingsväl. Gustav, det här måste bara till att han så väl dömt ur forskningsråhare som Jens Stoltenberg inte blev forskningsråhare i att. Och ta säger sig när det pura vanliga med våra gott. Han säger, ja men, alltså, då drar jag den samma troplöj som vi stannade och ger. Alltså, här är det ideologiska moner som ger några mån. Och i grunden är ständigt väljaren och i sam och stöv och som en kick som ständer i mitten av tre sakerböten och vet inte hur kvärt av dem ska sitta av sam och trö. Och det är allt som är blivit en troplöj. Hinkar till det tänkbart man går sig och göra 20 gånger fyra sig. Alltså, du, eftersom det här är nu inte av bära förvittna vita varje svartsnö. Det kan flocka svartsnö i omboa. Så här är när sagt inte vita varje hugsjönda i omboa väl. Men att det blir makna. Och det är så sambandsmännen som alltid är Bär Jansson makna. Som alltid är att det blir till att stäcka kjölskaparstrunden i varje. Som häver varst och i möjra en störst hundrar. Så är det här omövligt, jag vet inte. Och ta i marknaden säger att vi skulle först för in av en kolvel till allt samfällda i uge som danska och hemmastörerna. Och är det vi kommer för att ta oss om hinsborgen inte.
så vill du säga att jag skulle vänta till fullkomlig och höttet i årsrysen till att vi är kommande i de här ringdostövna som Martin Larsson har stått sig om är tog att vi var liva i en avbördarlej som danskun heimastöv. Det är sambandspolitikeren som Martin Larsson som är problem. Och vi skulle lösa problemet, inte vi allböjler, men vi löser. Hever, så kunde jag också att vi får ta oss om alltså vi kommer gå stande på enda matan som Olle Breckman och Röba Halleluja om allt det som Jörgen gör och det som Annika gör och så vidare och så vidare. Men det här förelånga lag, vi måste inte ha kritiskt på substansen och de politiska problemen. Och det som Jakob Westergaard gör för sig. Och i samfällan. Gossa skulle färgas ut om 20 år. Vi tog som vill uppräxa och i sammanlåten och tjabullskaparan och tilldömes vill ha ett större hattel i 2012 än 2011 på Kjärlånen. Och till en nästa större natt är det att man har tidigt forskattingarna av pensionen in, det vill säga att underskottet i verkligheten är en 2800, kanske 900 miljoner. Det har vi inte innan från 34 år, ta och ändan i forskattingen skulle komma in. Det är ett av största bluffnummer och det är som folk har faktiskt klarat så ovanliga väl, för det är det enaste väl, tar fjärna inte under skatten. Men vi stäger för att spela ärlig spel och för in och rationalisera den allmänna sektorn vid lugarna och kronor som tar minka skatten. Vi så färder in 34 år framtiden och rämna skatten från pensionen som boskaparna i Östern på Israel är så högt otroliga näckförlorar i förrigen. Då är vi inte en gång att vara klara för samt om att finna pensionskipan i Jöken. Nu går det också med flott kärta lösen till vågare. Jag går det också med rapport. Nu är det ett eller annat steg i samtrumma. Jag måste göra ett eller annat. Jag måste göra ett eller annat. Det går inte som det ska just nu. Och jag hade inte till som nämnde Johannes. Att det är förhållande danska försvarsrar. Jag hade inte gärna för att säga att jag sa bötsna från jag hade ner från en av fel 50 någon tar man tar sig om socialstat eller minimalstat. Jag kunde också med att finnas till med tjaka sig syndrom. Hur ska uppgåva vara till det allmänna? Så hos störst välfärdssamfället skulle vi ha och i kvart mål skulle vi ha ett välfärdssamfälle och i kvart mål ska det vara samhällsfast. Hur ska det vara att det här samfället som det är samtrum att bröjda så eller så ska det inte uttala vi tar sig om det allmänna samfället och välfärdssamfället framöver? Ja, jag tror ju hur illa sådana väljare som en kick som ställer i mitteln för en saterbörd. Sjóðu fer velja ein vissu til hans að stöva. Fyrst du etur annars sátabatni og svo etur til hitt. Men vi mú suttjú pa veljaran som tei fölkjene som skerpa viljen i samfellan som öll skulle lífi af. A rokta veljaran bæra som ein passivan lúttekara og i einum demokratíi som fjóra kvart var eldkvöðu fyrir einar löysing som er vilt við að koma så langt som við ekki semjast að halda útræslu og damal almenni útræslu nýtti. Eller så länge som väljaren bara hälter att allt skulle vara lojka vid att kunna finna jaunarflöschen. Eller väljaren säger, ja men alltså, vi måste varvajta rygdesfällarskapen och blockstolen och så stämmer det samband. Folkaflocken är enaste flocker som appellerar till vit och kylt av väljaren och det skapande ämnena och egen avhållande av väljaren. Att här var ett samfälle som framlägger allt här som vi skulle bruka. Ta gångestilte och vi kunde inte klara att så är bättre än resten av Europa eller resten av Västerheimen. Men vi klarade det minst lika väl så som det gånger i det. Alla är välkommen till att hjälpa till att hålla det av en allmän i utrustning och nere och att synka för att videskapanen är så stor som möjligt och djöknen att visste vinner. Det är bara 20% av falsen som är det uppbristare, som är uppverksättare, till tejfalkene som skulle ha varit fria räser. Ni har vit som är funktionerare av linte, löntägare av linte, har vit få eisne lot och tajm och vidom som uppverksättare och falke av sjönen och allant i vinnene skapa. Annars ber inte till av livefärgen till det som är skapt detta valsikt av allante och tar så fram efter må vera grundarleg under livestöjunum i fyrir. Nú spurði um, þú spurði um almenni uppgáðan að hvort þið skuldi. Já, já. Já, altså, ég veist mér kann sefa mjög på það, þú ég að, altså, viss man allir sér að politiska aspekti í fyrir,
hatten här för Ola Bräckman, det har ständigt för någon av oss Hugsjónum. Och det som samlar folk i Fólkafundinum är sjåvan det här att det här var det som är, så kan man halda om det som man vill, politiska avhåmål som Fólkafundinum Ola Bräckman stannar för. Men det är en hel sak. Himmelen är så inne, det som är samlas, ja, flösten till allt det som gang in för det att det ska vara efter en socialdemokratisk och lästig samfällas avhåll. Samfällas avgång ska bytas, att skulle ha några rättigheter och avgöringar när samfällan skulle vara ens för öll. Men det som är löjligt med förska politik är att vi tjåhetsvarsen. Vi har blivit för tjåhetsvarsen. Här är folk samlades, tog att det trycker på att färja skulle lösa från Danmark och att det får kött. Men annars kunde det vara djupborgarlig, ettla vinstra vänt, Tysk det som det är fel som, det är bara fel som löses. Och tog er, det gruppa landsläge som med annan man höjer för att tjåret för sig vid till att förstöra det politiska spektrum. På samma mål kan man se en samhällsfunktion, är det samhällsfunktion man samlar ut, man vill varva ett av rysfällskapen, och så kan man vara socialt liberaler, borgerliga, eller ganska minsta vänder, det är inte några tydning. Och tog kan man se att det enaste ärliga utspelning med den där stora flockan är imma väck från Fólkafundinum och Fólkafundinum, men av kvörsen är kaos. Så det som kommer till det allmänna virne. Men när det är som att han är i mittlet, tar de mot gärna maskera sig? Så är det grejt. Glimt tro på att det. Nu kommer det här att kommunismen är fattlån och liberalismen är spelt fallit. Så det är klart att den gångdalajen som alla tog nu är den demokratiska socialismen. Här man inte vinner allt vid en svörsläge eller vid en kolvälting, men stig för stig röjner att vinna avgåar till folket till tandvägen och må affärer. Och tar jag tog sig om skilter till de allmänna, så det är klart att uppgavet till de allmänna ska till ena för att tog vara att täga sig av tajman uppgavet som åker halta och slövera felaktion. Det var ju som bestämt om vi har Belgien som Ole Bräckman och Jury Udakran och tror ju gosskotten av dagen. Jag kan inte gärna tror ju ojterkotten av dagen. Gå ut i tjejpjärna, gott ojterkotten, tack för att jag själv. Men det var en Jaldjärn Rönnberg, jag ser och han säger att det är du ångar kaos så fast du undanvind av öll och natten. Vad jag också älskar ta sig om är att tjövalde slocken ångar ideologiska kjölfäst du häver. Så kan vi för det första fördelja om det här att vi har haft det som stävna och lyckas genom flockren vi är stavna vår och det är inte ett komma brott igen och att de som är limer och har varit tjövande slotchen de har stäget samman om till stävna medan jävna flockren flöjde för det har brott sina stävna det stöv ju med landa och i de socialdemokratiska stävna att öppna rätten till framgångsutövning skulle vara främmande antal. Men och ett annat stöv om det är många andra livsgiften till att rymme som vi ska citera. Men, detta samma mävel som vi 2004 lätte sig tjösa till galjansfigur och ut i mest högra vänt och samgångarna som näkrande i varje varje som lök mävel fyra sambandsflotchen och folkaflotchen Johan Seidsgård. Kvar går och där stålsätt och socialdemokratiska hoppjönar tar du lasten välja till galjansfigur för det mest borgerliga som näkrande i varje varje. Och så till minimalstaten och socialstaten och minimalstaten som Jan Brian tog sig om igen. Och här till helt snurr sig om hur vi kommer framåt. Vi har i grunden finns ju den här socialstaten som är för en ringare väntning är berömmad i världen. Tog att dessa länderna som har fyllt hos nere modellen där vi man nu haft några januar som har ringat här till. Och i norra London, man är klara rökt i avvägnar så lösnar att staten inte blev förstörd. Och så lösnar att det skapande lövet som, eller vinnerlövet som Albrecht var med en jag och Jani, hever finns fri till att skapa. Och till det som är så omättad i området. Men det är nu politologer i norra London som begynner att avvära om att detta statsmaskineriet blir för störst. Politikerna tår inte, det snurr sig till politikerna i det här bär om att bli valt rätt. De tår att de inte att röra detta välfärdsmodell via en eltång. Och
Staturinn, hann vexur fullkomli av seg sjálfum, til öntjen fóring inn í tøymaskinarunum som stekkar. Og til enda hann så kvelder hann allt. Kjott Karl Marx skriva í omvendan staten som til enda hann för att äta allt samfélagi. Og það akkurat hann, Jánvægin, som við æsni í fyrjun, mú að hefa okkur fyrir eigi, að hann að Jánvægin og Bismarnum í lei. Því annars koppar það henda hann eðla handa veginn. Ég vil næstan sagt, ég aldrei skrifa því hann að trýra gráin og í sosialnum, að spurningin om við skulle gjösta anna system fyrir politikarna. Altså, kannski skulle við bara haft ólönta politikar og það skulle heldur unga pensjónfinnsi, men svo búinn þar arbeid sem eitthvað vildu. Svo voru þar politikar er áhuga og blíðu ekki valdur aftur ég, svo fór það bara út að svo voru það fullkomni að lukka mítið, æsli og ekonomist. Etla skulle við gjöta 100.000 kronur om mannan og lön, svo eftir ekki leta sig influera av öllum möguljum interessum fyrir að bara sýta. Men tar jag vet du gamla att det går skottspall i toppen. Så lär mig minna dig väl att det så fyra. Då hade du gör en post on Chowers flock som i sex samfall har här rest brott upp om man nu skulle lösas. Och samma har jag också. Samma har fått lösen och det blir visst klagare, det blir väl klagare. Utan att nå något som helst. Og hva var eneste mulighet for kjipene gode samganger til å være han som ble kjipet i 2004? Men i alle fall som går fullt grei i mor, at en flokker sammen i tveime borgerlige flokken, at det kommer ved å merke hvordan opp er å gjøre om alle og komme å vinne. Og det er en politisk velhet som du antar har vært eneste vel med å gjøre opp for deg selv. Er først du i en samganger, så må du selge ut av dine partiprogrammet, da henne flokken skulle heve nærke. Men til å understryke ene fra tredje, er det bra bruk for å få en blokk politikk, så la oss er det å gå videre frem og rundt den, eisen og nødgrunnet hva du får at han er med. Ikke tog. Til å be til, vi treskene og syndere og snittene, sammen med folkeavløsene, skapte over til dem selv hensyn og allskipene, som har vært hensyns beste arbeidsløsetidsing, og vi finner samarbeidsfast opp og standa sammen med folkeavløsene, ikke sammen med sjøvøtene, men sammen med folkeavløsene, og det bare eisen til. Men de store sikrene, de kommer vi snilte og vi treskene, men du nøyest på en av regimen som heser hver, du nøyest å blanda korsene av nødsen at den er kvart vel, er djevelen ikke ut. Det var eisen en av årsøkene til at du i 2008, og i hvert fall jeg personlig, helt, at du var blivet usegrøye, og at det var tøye på å selge om at du får en av mer minstreventet samgang i følgen. Men du var det gikk det som det nå enn jeg fikk.